tiden som nu. Då får vi försöka samla oss åter igen. Banan är klar, tidtagningen är i ordning och nästa par ut ska innehålla Anders Hasselström med startnummer 66 på Coca-Cola Camaron med sponsorhjälp ifrån 7-Eleven, ifrån Valvoline och ifrån Bilsport. Å andra sidan startnummer 100 som är Björn Bergström ifrån par. Björn Bergström som är expert Challenger och Lars-Erik Wahlfeldt, Micke Sundin och övriga är på gång alldeles nu. Saneringsmedel ifrån Kjell Broncos uppstädning eller ställning. Kanske normalt finns i teamet Tony Dönges och Stefan Per Kultz och Torsten Dahl. Och mekanikerna i teamet Steinar Stolen heter Rolf Torgesen, Via Vidar och Dag Morten. Och Valvoline och Stolen Racing Service heter sponsorerna. Och Steinar Stolen är uppstartad och klar med sin gulblåa Corvette 83. Och Björn Adin
med sin Volvo 343 i vänsterbanan kommer också alldeles strax att rulla fram. Och det sista paret ut i andra elimineringsomgången för Midnight Sun International Swedish Championship in Fuel Racing. Yeah.
kärnheten har en tid av 6,29 sekunder. Och Björn instannade klockan på en ny fantastisk tid av 6,68 sekunder. Och jag sa att om Leanders upprepade sin bedrift från Palet så skulle Björn vara tvungen att åka minst 6,69, 6,68, men Anders Hasselström i stoppnummer 66 är alltså klart.